I 127 veckor har vi hållit på som vi har diskuterat teknik här på redaktionen, och det är såklart så lyssnar ni på slashat.se, er och din machete i teknikdjungeln, tillsammans med mig, Tommy, och min gode vän Jesper som ni ser där borta. Eller är det, ja, där man borta? Tittar på videon i alla fall. Just det, för vi finns ju på YouTube sedan några månader tillbaka. Jag försöker peka på dig i videon här, det går sådär. Det är jobbigt det där med... Och det sjuka är att jag är också spegelvänd i showen för att titta lite mot dig när vi sitter och pratar. Så du fick ändå till det rätt, det är inte illa. Mm. Nej, jag är ganska nöjd med min insats i detta avseendet. Når vi varann, det är frågan. Oj, too far. Det här är också extremt bra radio, Camilla, för samtidigt. Nej, det här är inte ens riktigt bra video. Det är... Nej, ni som inte vet vad vi pratar om, så är det ju så att sedan episod 110-112 någonstans så finns vi alltså på slashat.tv. Det är YouTube den kommer gå till, där ni kan se liveshowen i sin helhet i video också. Tillför inte sådär jättemycket, men vi har hittat några nya lyssnare den vägen, och det är vi väldigt glada för, Jesper, eller hur? Absolut, och jag försöker ändå slänga in någon min eller någon konstig gest under showens gång. Och åtminstone en, två sådär, så att det ska vara värt besväret. Det tycker jag gör att du gör alldeles, alldeles rätt i. Och vad lyssnar de på, Jesper? Vad gör vi här varje tisdag? Vi samlar ihop alla de här grovhuggna bitarna av nyheter inom teknik, hårdvara, prylar, mobiler, datorer, gud vet vad. Och sen så bara pressar vi dem hårt genom silen tills vi har det finfördelat, och sen så... kokar vi upp det och så silar vi det, och sen så har vi en sån fin jämn konsistens av det absolut viktigaste som har hänt inom branschen tidigare nämnt. Just det. Och vi håller oss runt om teknikträsken, kan man väl säga. Ibland så svävar vi ut in i film, ibland in i musik, och idag faktiskt, Jesper, så har vi en exklusiv Spotify-nyhet. Ja, det har vi faktiskt. Just det. Den kommer typ. Vi till senare. Ja, den är exklusiv. Och även faktiskt så har Jeppe rattat och fixat och donat med våran setup, så vi kan göra saker som vi ska vara väldigt försiktiga med, Jesper. Ja, det beror på. Jag är trigger happy här nu. Det är inte nådigt. Du får inte lägga upp det så. Ska vi få ännu systemet på dig? Ja, det är kanske lika bra. Ja, det har jag. Fast alltså, vi har använt den förr, vet du. Ja, jag har också för mig på någon live show för många hundra år sedan. Anledningen till att vi har en ganska komplicerad setup för att spela in den här showen, hur enkel den må vara. Men vi har alltid velat kunna spela ljud i showen, och det kan vi alltså göra nu genom Jeppes fantastiska tekniska kunskap som han har dragit sladdar, eller virtuella sådana, genom soundflowrar och annat smått och gott, och audio hijack, och det är så många ord, Jesper. Ja, det är mycket blir det, men nu är det routat, kanske inte just för våra instant rimshot-lösningar, utan för framtiden att kanske kunna använda. Jag minns, vid något tillfälle har du velat att någon på någon presskonferens sa något som du tyckte var absolutely ludicrous, och du ville att vi skulle spela upp det, och det har vi liksom inte riktigt kunnat få till. Jag har kunnat spela upp det så att ni har kunnat höra det där ute, men jag kan liksom inte spela upp det så att Tommy har kunnat höra det, och då vet inte just riktigt han ska prata, och då blir det så här pinsamt tyst som det kan bli ibland när Tommy ställer en fråga jag inte vet vad jag ska säga, och det vill vi i största mån undvika. Det vill vi undvika, men vi vill inte undvika, och det här kan vara årets sämsta övergång, en show den här veckan. Så det är hög tid, Jesper, att vi faktiskt drar igång. Jag är inte så jättelycklig över förra veckans poll, så du får ta den. Ja, nej, desto lyckligare är ju jag. För den med gott minne, antingen från för ett år sedan eller när det var, eller från egentligen förra veckan när vi då drog igång den här pollen. Vi har ju resultatet från den här gamla stora fighten som har pågått sen datorerna kom in i våra liv. Sist vi gjorde den här frågan, Mac eller PC helt enkelt, och då var vi nästan ute efter lite livsstil, vad man rootar för och hejar på sådär. Sist så klockade vi in som om två personer hade röstat på 50% på båda sidorna, en riktig dead draw där. Nu är det lite mer annorlunda, Tommy. Sen kan vi också nämna att tack vare eller på grund av den pollen så valde vi att koda om pollsystemet så den räknar med decimaler och avrundar, så att det alltid blir en vinnare. Det var faktiskt den pollen som gjorde det. För att det fanns ju en vinnare, fanns inte fler röster på en, fast den hade avrundat knasigt. Ja, var det så? Det kan jag ta reda på lite snabbt och multitaska och dra resultatet från den här pollen som inte har några decimaler. Ja, det har du inte då om du har kodat om det, såklart. Jo,
den nya pollen då i frågan Mac eller PC. Just det. Den har slutat med att Mac-sidan, jag kan vi säga, har vunnit med 57%. Och då blir det ju 43% över till dig, stackaren. Ja, jag är lite ledsen över detta. Och jag till och med fiskade lite röster här i på Twitter under eftermiddagen. Men det lockade bara mer Mac-användare att komma och rösta. Så att jag får väl erkänna, vi är en Mac-show då. Pretty much, jag kan säga också att vi har nästan lite drygt 4 gånger så mycket röster i den här pollen som förra gången vi frågade. Och då var det faktiskt inga decimaler. Det var exakt det var verkligen på poängen lika där. Och nu är det ju mycket fler då som har röstat, så jag vill nästan påstå att det är statistiskt säkerhetsställt. Mm. Då är 100% säkert att det är Mac. Flest Mac-användare lyssnar på Slashat. Så man kan säga, eller röstande användare får vi säga. Om man vill avrunda här så är ju alla Mac-fanboys helt enkelt. Mm. Definitivt. Om alternativen är 2 och man ska avrunda här så. Så att det var årets upplaga av Mac eller PC. Vi får se vad som händer nästa höst. Här försöker du glida sakta från ämnet. Ja. Varför tror du att det har blivit så här, Tommy? Jag vet inte. Varför är det så här? Jo, jag tror att det har att göra med iPhonen. Det har att göra med att iPodden och iPhonen är en bra inkörsport för nya Mac-användare. Och så då är man nöjd med sin iPhone och nöjd med sin iPod och känner att nej, men jag ska nog prova att köpa mig en Mac. Och nu när priserna har fallit något i alla fall på Mac-hårdvaran, så tror jag många tar den rutten helt enkelt. Jag är på alla möjliga sätt sugen på att skaffa mig OS X. Jag är inte sugen på att skaffa mig Macintosh dock. Så att som jag alltid har sagt, att om det vore så att man kunde köra OS X på alla PCs, alltså personal computers, så hade jag förmodligen kört OS X. Nu kör jag Ubuntu istället. Så världens i princip dyraste smartphone, eller ja, första fixen är den dyraste devisen här då. Vi har ju trots allt, du och jag under dagen här, kommit fram till att Apples gamla iPhone fortfarande är dyrare än Samsungs absolut nyaste flaggskepp. Det är inte gratis att ta sig in i ens Apples mobilvärld. Om man inte då köper ett mobilabonnemang som är uppbundet i blod på livstid. Mm. Jag tappar lite fokus här. Det är tydligen en jättestor jordbävning som pågår just nu i hela USA. Hoppsan! Ja, den var ganska kraftig. Hela både västra och östra kusten har blivit drabbade av 5,3 var den i Colorado. Så vi får se vad det här tar vägen. Det är ovanligt i alla fall att åtminstone att det både västkusten och östkusten, till uppe i Alaska som en del av jordbävningen har pågått. Det här är ju ganska gamla nyheter för våra lyssnare när de lyssnar på showen. Men jag fastnade lite där, Jesper, så jag missade din sista grej där. Men det är iPhonen. Nej, det var alltså en sån jobbig rant bara. Det kanske är lika bra att vi ersätter både gamla nyheter och gamla pollar med en ny. Mm. Tycker jag. Och den står jag för. De har tydligen evakuerat Pentagon med. Ah, ja, vi kan återkommande vi kan inte rapportera någonting om det här, för det ger så otroligt lite för som lyssnar i efterhand. Ja, vad vi vet nu är inget emot vad ni vet lagom till ni lyssnar på det här, om det utvecklas till en stor story. Och skiter vi det. Det är teknik. Vi hoppas på att allt går bra. Ja. Det är vi överens om. Veckans poll. En poll ska vi såklart ha den här veckan också. Den här veckan går vi lite deep down en nerd dirty med er. Vi ska alltså prata om NASar. Och om du använder en NAS i hemmet. Alternativen är som vanligt. Absolut och absolut inte. En NAS. Vi har diskuterat lite här i chatten i förväg vad som definierar en NAS. Men vi gör en gammal slashat grej och låter det vara upp till dig. Om jag använder samma exempel som förra veckan. Om det kommer en snygg tjej eller kille på krogen fram till dig och säger att har du en NAS hemma, så svarar du samma som om du skulle svara på den här frågan då. Ja eller nej. Du får sätta vad du vill i det helt enkelt. Och vi får ju inte prata för nästa vecka, Jesper, om vi har NASar. Nej, det är blixtlås på så. Kasta iväg nyckel. För vi har en fullsmockad show. Alltså det känns verkligen som att hela IT-världen har kommit tillbaka från semestern. För det är mycket, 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 mycket ämnen. Och det känns som att jag har ett extra ämne ikväll. En liten special mot slutet. Så jag tycker att du drar igång det här med veckans största nyhet egentligen, va? Ja, jag måste bläddra lite snabbt och kolla på din här bara. Ja, det ser ut som mitt kan vara det största. Det handlar om att HP
lägger ner touchpad, Palm Pre, och det tvistas lite om de faktiskt lägger ner utvecklingen av det här WebOS. Det är ju så att HP köpte ju Palm som blev stora genom sina små handdatorer. Jag vet inte, Palm Pilots kom en gång i tiden. Är ni väldigt unga så kanske ni inte vet riktigt vad det är. Jag vet inte. Tänker den lilla första steget från en pappersfilofax in i en digital filofax. Hopplösa var de, men fruktansvärt häftiga. HP, eller Hewlett Packard, köpte just Palm när det gick lite risigt för dem en gång i tiden. Inte så länge sedan, jag tror ett par år sedan. De betalade goa 1,2 miljarder dollar. Och har släppt lite teknik som ändå ser intressant ut, måste jag säga. Som, om vi tar till exempel Palm Pre som var deras och en av de första riktiga konkurrenterna till iPhone, får man väl säga. Jag vet inte hur långt Androiden hade kommit när Palm Pre kom, men det såg lovande ut. Och Palm Pre har uppdaterats och HP har precis nyligen släppt en touchpad som är en tablet att konkurrera med Galaxy Tab och iPad till exempel. Men den touchpaden hann inte vara ute särskilt länge innan de bestämde att nej, det här lägger vi ner. Och ungefär samtidigt så klippte de priserna på de här tabletsarna. Det här tycker jag är lite synd av en anledning, just av att WebOS, nu har jag inte provat det, för det är väldigt svårt att komma över just HPs mobila enheter i Sverige. Men WebOS, av det jag har sett, så tycker jag ändå ser väldigt lovande ut. Det kanske inte knäcker Android eller iOS, men slår definitivt lite mer egna operativsystem från andra tillverkare. Allt från UIQ, Symbian, Bada och de här varianterna. Och jag har väldigt gärna velat testa det här. Det var lite svårt. Och nu när priserna för det första på touchpad har sjunkit, den låg på ungefär 4995 i svenska pengar om man översätter det. Och de har då i amerikanska priser nu sjunkit ganska ordentligt. En 16 GB touchpad går att få tag på för $99 eller 32 GB för $149. Och Best Buy, en stor kedja i USA, hade fullproppade lager av den här som ingen köpte och de är nu helt tomma. Så den här säljer som smör i solsken nu för att den är så pass billig. Jag hade köpt den ifall det vore i Sverige, kan jag säga. Du, jag har gjort ett varv på nätet. Jag är lite sugen på att prova det där. Mm-hmm. $99. Vad blir det svenska pengar? 650 spänn? Ja, säg 990 svenska pengar inklusive frakt, ja, och ja, allt det där. Så har du fortfarande rätt mycket tablet för pengarna, tror jag. Speciellt med tanke på att det är väldigt mycket folk där ute som är kreativa, som tycker Android is the shit, som nu håller på att jobba på att porta Android för den här enheten. För att WebOS är ju då i de här människornas ögon antingen ointressant eller så är det dött. Och då är det dags att hitta något roligt att göra med de här ganska så billiga men kompetenta tabletsarna eller surfplattor. Mm. Antar jag att de ska heta. WebOS, jag tycker att det finns en potential där. Det ser schysst ut och frågan är vad ska HP göra med det här operativsystemet? Och första informationen som kom från HP var då att det här kommer läggas ner med alla enheter som kör det. Men det verkar så här efterhand att de kollar på lite olika alternativ, som det heter. De har lite olika val och det är antingen att de då börjar licensiera det. Och det har de en gång i tiden sagt att nej, det är vi inte intresserade av. Det kan nu ha förändrats. Chefen för just WebOS-enheten, han heter Steven Hewitt. Ja, just det. Mm. Han har meddelat att de kommer inte sluta jobba med WebOS, men att de med största sannolikhet kommer att licensiera det. Ett annat alternativ för det här OS-et är att det säljs helt och hållet. Och det passar ju ganska så bra nu i och med att just Google har köpt Motorola, så finns det ju många andra tillverkare som då måste konkurrera med Motorola som ägs av Google och kör samma system, att det finns, ja, till exempel HTC, LG, Samsung, att de vill ha ett alternativt OS att kunna köra på mobil, antingen att konkurrera med Android eller på lite billigare enheter. Samsung har till och med gått ut en gång i tiden här för inte så länge sedan, någon månad eller en och en halv sedan, att de är faktiskt aktivt ute och letar efter antingen företag med OS att köpa upp eller att licensiera för att täcka en stor marknad. Så det ser inte ut som att WebOS just nu ligger så där jätterisigt till. Det kommer nog möjligen finnas en framtid för det också.
bara inte hos HP. Och HP håller på nu, de har det ganska tufft. De håller på att dela upp hela segmentet. Det är inte säkert att de kommer hålla på med personal computing överhuvudtaget, utan de delas upp i lite bolag och jobbar vidare där. Men hela den storyn är inte riktigt klar och tydlig så där. Sen kan man också, som en liten fun fact, eller en av två här fun fact, WebOS har HP-killarna lyckats klämma in på en iPad 2 och insåg att den är dubbelt så snabb på en iPad 2 som den är på touchpad. Och då kom ändå iPaden 2 innan touchpaden kom ut. Kanske lite pinsamt kan man tycka sådär. Och sen fun fact nummer två, Tommy, den har ju du faktiskt levererat till mig under dagen här, att Microsoft nu via Twitter har meddelat att WebOS-utvecklare då får gärna höra av sig. Så kan de nog få sig lite utvecklingsverktyg, lite träning och kanske en gratis telefon att utveckla för. Så att nu ska det plockas upp talang från den här hemlösa marknaden. Några synpunkter och åsikter på det här? Alltså jag sitter ju i samma båt som du, och det är ju det att jag aldrig har provat WebOS på något sätt. Jag kan liksom inte, alltså idén med WebOS och det jag har läst om det tycker jag låter jätteintressant egentligen, hur det är uppbyggt och allting, men har man inte hårdvara att stödja mjukvaran och vice versa, så faller det pladask. Vad som är större nyhet här kan jag väl tycka, det är väl att HP slutar att tillverka PC-maskiner i alla fall, att de kommer sluta sälja detta. Och det är inte för att de egentligen går back på det, utan det är för att det är för dåliga marginaler i hårdvarutillverkning. Så de ska förmodligen göra samma runda som IBM gjorde, att gå in på tjänster. IBM är en stor tjänsteleverantör idag, snarare kanske en hårdvaruleverantör. Men som du sen var inne mot slutet där, Jeppe, jag tror fortfarande att WebOS inte kommer att dö rakt av, liksom, utan de menar då på att de inte aktivt kommer att utveckla hårdvara för det, och då ja, det kanske finns andra som plockar upp det. Jag tycker det är mest intressant om man kan köra Ubuntu på touchpaden. Tycker det är trevligt. Så att jag tycker det är lite intressant, men ja, inte så mycket input egentligen på WebOS-grejen där. Mer fascinerande är det att HP slutar sälja PC. Det kan ju vara Apple som kanske har gjort det dumt där. Ännu en gång, Jesper. Jag skulle säga att WebOS är ju baserat på Linux också, precis som Android, va? Android är baserat på en, ja, det kan man säga, Linux. Men i WebOS det också? Jajamän. Ja, men då så. Fair enough. Fair enough. Så att Android hittar in på den där enheten tror jag inte blir så. Alltså jag som inte sysslar med kod, det känns som att de har i alla fall förutsättningarna. Ja, men det tror jag definitivt att de kommer att det kommer nog fortsätta och leva, och sen så finns det väl säkert en ganska inner core med intresserade utvecklare som kommer att fixa det för dem, om inte annat WebOS då. Men frågan är, jag har inte ens intresserat mig för det, jag vet inte varför. Kan man köra det i någon virtual machine eller någonting och titta på det, tror jag? Jag vet inte, men jag har alltid sedan Palm släppte Pre varit lite sugen på det där, för det ser väldigt, väldigt trevligt ut. Visst, ett smartphone-plattform idag är ju aldrig bättre än, och det har vi lärt oss, apparna som görs till plattformen. Men själva grundstommen på det ser faktiskt rätt så lovande ut. Det är ju ganska likt iOS och Android, men jag tycker ändå att de slarvar inte bort pucken helt och hållet. Det gör andra sidan inte Nokias nya kommande NI heller, baserat på det man ser, och det är ju det jag baserar mina WebOS åsikter på också. Men jag ska inte ge upp, jag ska jaga lite till här. Jag har en liten slant liggande här någonstans i ett hörn som skulle kunna täcka in ett Palm Pre, eller förlåt, ett touchpad-köp. Problemet är väl att folk har insett att det här går som smör i solsken nu. Så att du tar dig till eBay och försöker hitta en sån här $99 touchpad, så får du betala $250 plus frakt ungefär. Och då är det inte riktigt lika intressant. Man vill ju göra en good deal på en doomed enhet, så vill man gärna att det ska bli billigt. Jag är med dig, broder. Det är alltid kul att göra en bra deal när det gäller hårdvara. Men som du ser själv inne på, det går ju att hacka de här ganska vettigt om man vill göra någonting annat av dem. Så så mycket för det. Ingen mer HP på PC-fronten och ingen mer WebOS-hårdvara från HP i alla fall. Ja, just det. Så här långt. Yes. Så här långt. So far. Ja. Känner du att man har alltid rätt att ändra sig. Man har alltid rätt att ändra sig, det är korrekt. Känner du att du är nöjd så här med ditt ämne? Mycket.
Mycket. Då går vi på nästa ämne som är att Skype köpte upp GroupMe här nu under förra veckan. Varken Skype eller GroupMe har bekräftat hur mycket de har betalt eller fått betalt för affären. Men enligt Wall Street Journal har Skype gått med på att betala cirka $85 miljoner för GroupMe. Så vad är då GroupMe? Till att börja med så är det ett ganska ungt företag. Det skapades år 2010. Och de bygger appar för iPhone, Android, BlackBerry som gör att du kan kommunicera mellan telefonerna. Tänk en sms-tjänst, vad heter de? Baluga och alla de andra varianterna, Jesper. Nu var han inte epikt med där. Jesper, kom. Nej, jag hör att det kommer konstiga ljud ut här. Det får vi styra upp. Så pratar du så ska jag felsöka. Okej då. Nej, vad jag funderar på var, alltså det finns olika typer av sådana här system sedan innan som används. Till exempel så har ju Apple berättat själva att de kommer släppa sitt iMessage, eller vad de kallar det för. Och då är just GroupMe ett sånt alternativ för Skype. Jag tror en stor del av idén med det här köpet för Skype är att de vill profilera sig mer på den mobila plattformen. Som jag förstod det när jag läste på lite om GroupMe, men jag har inte använt det själv, så handlar det mycket om att man ska skapa grupper av vänner som skickar meddelanden till varandra, väldigt likt det som Huddle är för Google Plus för både iPhone och Android. Så att vi får se vart det tar vägen. Vad skulle du tro, Jesper, om man faktiskt kör Skype på mobilen? Är Skypes nästa frontier? Alltså, det är dumt att fråga mig vad jag tycker om Skype. Jag har byggt upp så mycket ilska mot det här företaget på senare tid. Jag förstår inte hur de jobbar riktigt. Jag vet inte om det är Skypes fel eller om det är Microsofts fel. Men någonting är på gång. Applikationerna i alla fall för Mac-plattformen blir sämre och sämre. Och för mobilenheter, nu har de ju två Skype-enheter. Eller Skype-appar. Och jag förstår inte vad hela poängen med det är. En för att ringa över wifi och en för att ringa över wifi och 3G. Mm. Och som du själv sa, att de hade profilerat det här som wifi som en feature också, va? Eller vad var det vi pratade om i veckan? Visst, och det är ju extra illa om det bara hade funnits det som ett alternativ. Men nu har de ju faktiskt två stycken appar. Det måste gå att bygga i en. Mm. Nej, jag förstår inte. Det känns skumt, hela grejen här faktiskt. Och jag vet inte exakt vad Microsoft har tänkt att göra med Skype. Många pratar om att det skulle bli en form av en del av MSN Live. Men som många av våra lyssnare påpekade så finns det redan en voice over IP-lösning för MSN Live. Eller Live Messenger heter det nu för tiden, tror jag. Så att vi pratade om det senast och vi kunde inte komma på vad det var man skulle ha det till. Jag förstår ännu mindre det här köpet av GroupMe. Om de ska satsa på den mobila plattformen, men som du själv sa, Repe, först nu det funkar över wifi. Jag vet inte riktigt, Jesper. Jag är kluven. Jag har bara läsa på lite som hastigast idag vad GroupMe var, och jag förstod inte heller riktigt vad hela poängen med det skulle vara. Jag antar att det handlar bara om att ett offensivt köp, så ingen annan köper upp dem, att de besitter någon teknik eller gud förbjuder något jäkla patent som kan vara bra att ha för någon annan. Allt är ju om patenter då, så att vem vet. Det brukar vara det som gäller idag när man köper företag helt utan till synes någon rimlig anledning. Ja, det är man kan i alla fall säga som så här att GroupMe har finansierats med VC-pengar då för $11 miljoner. Och om köpet på $85 miljoner stämmer så har vi några venture-kapitalister som är jättenöjda med detta i alla fall. Vi får se vart det tar vägen, så kan ju du ta vägen till nästa ämne. Siffror! Vi älskar siffror i det här programmet, och jag vet inte om vi har frågat vad våra lyssnare tycker, men vi har kört med siffror och det har gått bra så här långt. Nu ska vi snacka lite Twitter-statistik nämligen. Det är så att nu spelar jag mycket word feud här, så marknadsundersökningsföretaget 30 tecken Lab 42 har frågat 500 slumpmässigt utvalda Twitter-användare om hur de använder Twitter, när de använder Twitter och vad de har det till och hur de följer kors och tvärs. Och har fått fram mycket intressant procentuell statistik över vad som pågår. Och jag får väl säga att jag tycker att det låter rimligt. Så om vi tar en liten kik på vad statistiken är eller ligger till och vad som gäller. Frågan är,
De har då ställt en massa frågor om till exempel hur ofta de använder det, varför de registrerar sig, vad de gör på Twitter och sånt där. Så vi kollar då på hur många som använder Twitter som har signat upp. Så har vi då 33% utav alla Twitterkonton används dagligen. De postar alltså flera gånger om dagen. Och om vi då tittar på de som håller på, ja, twittrar några gånger i veckan, så ligger det på 19%, några gånger i månaden på 5%, och så har vi då 6% som aldrig eller nästan aldrig twittrar överhuvudtaget. Sen en liten siffra som jag tycker är lite underlig, var eller hur man twittrar, så visar sig att 64% använder twitter.com, alltså hemsidan, och stor siffra. Utöver det så har vi 16% som använder en mobil applikation. Och vi har 10% som använder en desktop-klient. Oj. En lite intressant siffra. Vi återkommer till det, Tommy, när jag har plöjt lite siffror. Mm. Siffrorsplöjning. Ja, det tappar bort mig. Varför är man på Twitter var en av frågorna som också ställdes. 33% svarar att de hamnade på Twitter för att en kompis sa att du ska vara på Twitter helt enkelt. Det är bara att signa upp och hoppa på. Nästan lika mycket på 30%. De signar upp på Twitter för att nu har jag hört det här Twitter 1000 gånger. Vad är det frågan om? Vi måste kolla vad det the fuss is about. Så 30% där. 17% är helt enkelt sådana människor som har väldigt mycket att säga och som inte har någon att säga det till. Så de skaffar ett konto för att prata ut i etern och kanske hitta någon som lyssnar på dem. 15% är på Twitter för att följa kändisar och varumärken. Och sen så finns det den här lilla klutten 5% som använder det för skolarbete eller för att de genom utbildning eller av andra anledningar är tvungna att använda Twitter. Antingen kanske genom jobbet de sköter, supporten eller den sortens sysslor. Hur hittar folk på Twitter nya vänner? Eller nya följare? 69% går på förslag från sina kompisar helt enkelt. Sen har vi då 47% och nu börjar ni märka att siffrorna här blir inte 100%. Man kan då naturligtvis i den här omröstningen då välja fler alternativ. 47% hittar nytt folk att följa via sökningar. 44% hittar rekommendationer som Twitter själva tillhandahåller. Och en förvånansvärt hög procent, 31% hittar nya att följa via promoted tweets. Twitters, en av Twitters få affärsmodeller för att dra in någon som helst kosing. Sen har de också frågat hur många varumärken de här människorna följer. 10% av alla som sysslar med Twitter då följer inga varumärken. 31% följer mellan 1 och 5. 20% följer mellan 6 och 10. 18% följer mellan 11 och 30. 10% igen följer mellan 21 och 30. 3% följer 31 till 50 olika. Och sen har vi hela 8% som följer mer än 51 varumärken. Och då undrar de varför det. 66% av de här för att man ska få rabatt. 48% för att vara med i tävlingar som de här varumärkena eller företagen håller i. 47% tycker att de tweetar intressanta saker. Och sen så finns det också 30% som använder de här varumärkena för att få support. Tommy, där hade du en siffer galore. Är det tur att jag kan följa med i show notesen så jag hängde med själv här. Det är ju inte så bra om det är så illa, för då har ju förmodligen de som inte har show notesen. Fast lägg dem i show notesen, Tommy. Det kan jag göra, så blir det rejäla show notes den här veckan. Nej, vad det var jag faktiskt tittade på lite, det var just intressanta saker. Hur att fortfarande, att så många som 64% går via twitter.com för att twittra. Mycket det var, förvånande tyckte jag. Jag tror det skulle vara 64% mobil via mobilappen. Och 16% via twitter.com. Jag hade trott majoriteten klient, men det kanske är, vi är för hardcore för klient. Ja, klienter är inte vad gemene man sysslar med. Det är webben det händer på. Det betyder att jag är gammal och tråkig som har svårt att acceptera hela Google-tänket att allt ska finnas i webbläsaren. Ja, och även folk i chatten säger att de använt Twitter upp till 70%, eller Twitter.com upp till 70%. 50-50 säger Pop Josef till exempel. Och det är, jag vet inte senast jag använde Twitter.com för att tweeta någonting. Det händer lite till och från faktiskt med mig. Till exempel när jag vill köra native retweets, för det stödjer inte Trillian som jag kör med idag. Men i övrigt så, alltså det är mest bara om det är en sak som jag verkligen inte vill göra fel retweet med. Annars så brukar jag bara köra i klienten. Och det är ju desktop-klienten, så vi är merely, eller misly 10% Jesper.
Ja, det är ju skitkass. Men då är man nyfiken direkt. Hur sitter folk? Har de en tab öppen hela tiden i Firefox eller Chrome eller i 9 med Twitter.com igång? Eller har man liksom... Ja, men säg att du inte är en datanörd. Och du kommer till Twitter.com för att alla har snackat om det. Och där signar du upp och så får du upp ett fönster och skriver saker i. Mm. De kanske inte ens slås av tanken att du kan komma åt det här på annat sätt. Möjligtvis om man kollar i någon valfri app store till någon valfri mobilplattform. Men att det skulle gå att hitta hundratals klienter att ladda ner på datorn. Det kanske inte... Why bother om man inte postar så våldsamt mycket? Mm. Det är ju inte värre än att du håller koll på din mail. Det är ju inte alla som lägger upp sin Gmail eller sin Hotmail som IMAP i sin mailklient på datorn så att säga. Det kanske är så. Det är där man hänger. Mm. Ja, det måste ju vara något sånt utan tvekan. Och så är jag kanske gammal och gaggig att jag... För någonstans så känns det mer naturligt för mig att ha... Att få tweets... via mobilen på något sätt. För då kan jag ju titta på dem när jag har lite nedtid och faktiskt har tid att läsa dem. Nej, jag vet inte. Okej, ja, det är fel på mig. Det var det jag noterade. Och så var det en grej till att det faktiskt var så många som hittar nya followers. 69% hittar nya followers genom vänner. Hur är det via RT som man tänker då, eller? Ja, det är ju så jag hittar folk. Mm. Okej, okay. Jag tänkte snett att man kollar igenom folks friendlister på något vänster. Men det måste ju vara RT som tänker efter och är lite småsmart själv. Och det är där native retweet kommer in och gör det så enkelt. För då ser ju tweetet ut att komma från rätt person. Just det. Just och inte det. Från den som retweetar. Det har du helt rätt i, Jesper. Men mycket siffror. Kändes bra. Har du några egna siffror du vill highlighta? Nej, jag är precis på samma spår som dig där med twitter.com. I övrigt så tycker jag visst, majoriteten tweetar flera gånger om dagen. Det förstår jag. Och de här 6% som aldrig eller nästan aldrig tweetar eller följer någon eller hänger med. Det är de här som provar och är inne. Och ja, sen försvinner. Man har ju sett många sådana Twitterkonton. Speciellt speciella Twitterkonton man kanske skulle vilja ha. Twitter-användarnamn. Där någon har registrerat och så finns det ingenting. Det tycker jag man ser rätt så ofta. Så nej, men det, där är det kanske ingen som förvånar. 31% hittar nya vänner via promoted tweets. De har förmodligen frågat amerikaner. För promoted tweets är ingenting som duggar jättetätt i Sverige så här långt. Om det ens har hittat hit, jag vet inte. Men det kanske är en stor grej där. Tydligen. Följa kändisar är inte min grej heller. John Howe, det är nog den hippaste jag har på min Twitterlista. Ja, om vi säger som så här att jag kan nog tänka mig att om man pratar kändisar inom mitt intresseområde, till exempel teknik, så följer jag ett gäng. Kevin Rose får väl anses vara en teknikkändis i det avseendet. Men, ja, men det är inte ens riktiga kändisar. Det där är ju... Nej. Det är inte folk som är orimligt kända via... att de har blivit stora idoler på något sätt. Det här är ändå folk som har vettigt att säga i sakerna. Mm. De ändå verkar. Nej, men som du säger. Vi följer ju inte Ashton Kutcher eller Tara Reid eller något sånt där. Eller vad Madonna har att säga när hennes publicist via 8 personer som bestämmer exakt hur det ska formuleras sitter och skriver saker vi ska följa. Det är inte riktigt vad vi följer. Eller det kanske du gör. Fast det måste ju vara såna kändisar de menar i frågeställningen i alla fall. Ja, de har ju buntat ihop kändisar och varumärken. Det gör det kanske lite svårare. För visst, jag har ju Telia och kom hem och sådana där. Inte för att jag vet varför jag följer dem. Jag behöver inte följa dem för att ställa en supportfråga. Nej, det är sant faktiskt. Ja, jag drar mig ur här. Du drar ur. Jeppe punchar ur. Och jag punchar in med nästa ämne. Vi ska så fort min... Där kommer webbläsare igång. Vi ska prata lite om Facebook-uppvigling eller uppmaning som sätter dig i fängelse, Jesper. Nej, nej, nej. Jo. Det var ju nämligen lite... Eller mellan sådana kravaller under en period här i London. Eller London med omnejd får jag väl i alla fall säga. Och två brittiska män har alltså dömts till 4 års fängelse för att ha uppmanat till våld på Facebook under pågående då riots eller demonstrationer eller upplopp, vad vi kallar det för. De båda skapade Facebook-events i stilen med bränn McDonald's i staden, bla bla bla, vi samlas här och där liksom, och så ska vi bränna ner skiten. En killes försvar under rättegången var att han var full när han skrev det, och sen när han nyktrade till så tog han bort det.
Nej, sa domstolen och sa att ni får 4 års fängelse var. För att då har uppmanat andra människor att begå såna här brott, och de här långa fängelsestraffen motiveras i viss mån med att man vill ha det som ett avskräckande exempel åt andra. Polischefen Phil Thomas är inte så förvånad över domen med tanke på vilken roll modern teknik spelade i kravallen och plundringen, och med det menar han då att man kommunicerade och organiserade sig då via olika sociala medietjänster. Då där är egentligen frågeställningen då, Jeppe. Tycker du, det här blir kanske en svår fråga att svara på, men är det ett rimligt straff, 4 års fängelse, för att skapa ett Facebook-event där man uppmanar folk att bränna ner McDonald's i Göteborg? Det är inte en svår fråga. Jag tycker det är en ganska enkel fråga, och jag tycker att nej, jag har alltid haft svårt för det här avskräckande exempelstraff. För då sätter man en person i då har den dömts till ett mycket hårdare straff än den borde få i ett avskräckande exempel, för att få folk att inte begå brott som de inte kommer få lika långa straff för om de ändå får det. Ändå åker dit för det. Jag tycker det kan vara lite hårt. Visst, det finns många ungdomar i kassa, det är de. Inte generellt, men det händer ju, alltså man är ung och arg, då förstår jag att det är sådär. Man ska inte behöva offra en stor del av, i ung ålder så är 4 år ganska så lång tid. Tycker, nej. Ja, det värsta visst, är väl att... De ska ju såklart åka dit på att uppmana till att man ska bränna saker. Det kan ju i slutändan faktiskt ta koll på människor, det är ju inte alls bra, men gör exempel av folk tycker jag aldrig har varit en bra lösning, men det kanske är någon sorts ideologisk inställning. Men straffas ska de. Nej, men jag kan gå in på samma spår faktiskt, men däremot vad jag tycker är lite intressant att se, det är att man tar internet på lite större allvar än vad man har gjort innan. Det har lite varit metodiken att allting går på nätet liksom, och folk menar inte vad de säger och tycker och skriver på nätet. Men jag kan tycka till Det kan tycka att det är lite bra faktiskt att saker som sker i den virtuella världen, internet, faktiskt har effekter i den verkliga livet. Liksom. Man ska ibland tänka på vad man gör och tänker och skriver på nätet av många olika anledningar. En anledning kan vara att du kan få 4 års fängelse om du uppviglar till kravaller och annat smått och gott. Så att jag kan tycka att i den aspekten så är domen faktiskt ganska bra. Sen kan man också ifrågasätta om det är värt att sätta en 20-åring i 4 års fängelse för detta. För att jag har en tro om att fängelser i viss mån kan göra dig till en sämre människa. Att man kanske får inspiration till andra brott och annat smått och gott. Genom det. Ja, Jesper. Här eventuellt öppnar jag en låda som är jättestor och tar jättelång tid att avhandla, men det har ju snackats lite om det. Det börjar hända en del på nätet som man kanske inte tänker på direkt, att det har gått över från att du gömmer dig bakom ett alias till att du faktiskt är ute med ditt namn kopplat till person och vänner, att du går att identifiera med till exempel Facebook, vilket gör i det här fallet mycket enklare att hitta dig och sätta dit dig i det här fallet. Tycker du det är bra att folk mer och mer nästan tvingas att befinna sig på nätet som sin riktiga person, sin juridiska person? Hjälper det att stävja en del av det här? Jag tror att den positiva effekten med att man använder sitt riktiga namn är att folk skärper till sig. Sen finns det ju alltid folk som inte förstår det, och som de här 2 20-åringarna i London. Men jag tror att man är mer försiktig med vad man skriver och tycker och tänker när ens riktiga namn är kopplat till detta. Å andra sidan, jag kan förstå behovet av att ibland få vara anonym också. Det finns ju många, många stories, till exempel när Google släppte Google Buzz och rörde till något fantastiskt för sig genom att visa vilka kontakter jag hade i min mailklient liksom. Det var någon kvinna som hade hennes man hade slagit henne, och då fick han se att hon hade kontakt med någon av hans kompisar genom Google Buzz, och då blev det ett jävla liv liksom. Så jag kan förstå att behovet av att vara anonym i vissa omständigheter är viktig. Men jag kan tycka att det är övervägande positivt, den mentaliteten vi ser på både Facebook och Google Plus då, att man ska använda sitt riktiga namn. Twitter är ju fortfarande alias betonat liksom. Även om både du och jag använder våra riktiga namn. Absolut, men jag föredrar, folk får gärna använda ett alias för att hålla, jag menar på Twitter är det ju bra att ha ett kort namn.
Du har fler tecken att röra dig med om du ska retweeta andra människor sådär. Eller blir retweetad och sånt där. Men så länge det finns ändå, du har inte försökt dölja vem du är, så tycker jag det är intressantare att lyssna på vad människor är beredda att stå för att de faktiskt säger. Än att man har någon wanker 84 som slänger ut sig något riktigt jävla onödigt. Som bara är riktiga sådana forumtroll. Då håller jag hellre en diskussion med folk som ändå står för att visst, jag kanske inte tycker som du, men jag är jag. Jag kan liksom inte komma undan här. Jag kan inte säga vad som helst bara för att göra dig arg. Och det tycker jag, sådana diskussioner är mycket, ger mer. Mm. Och det håller jag definitivt med om. Och sen så sen kan jag väl tycka att också att om jag jämför internet 99 med internet 2009, så tycker jag internet är mer moget 2009. Det känns som att även på vanliga forum som du och jag drev, så kändes det som att mentaliteten var bättre ju mer folk lärde sig att hantera internet. Och det här vi pratade om ganska mycket innan också, att ha en identitet på nät och sånt där. Men nej, jag tycker straffen ur straffskalor är lite för hårda, men jag tycker ändå det är bra att det på något sätt att det har effekter i det verkliga livet, att internet inte bara är en leksak som ingen bryr sig om, utan det finns faktiskt en viktig grej bakom det också. Tycker jag. Mm. Ja, då är vi överens. Vad skönt. Tommy. Yes, nu. Om vi ska göra ett avsnitt som sammanfattar 2011, så tror jag nästan det måste ha någonting med patent i namnet att göra. Vi måste patentera någonting i showen. Det är patentets år. Mm. Ja, varför blir det så här? Jag förstår inte. Men börja med ämnet så kan vi ta det efteråt där. Mm. Ja, den här gången är det faktiskt inte att det är någon stor patentkonflikt sådär, utan det är mest för att man ska förstå värdet av patent. Alla hoppas jag känner till företaget Kodak, gör filmrullar bland annat och äger lite, ja, sysslar med foto överlag kan man säga. De var under 90-talet ett av världens mest, ja, ett av de största företagen. De värderades till 30 miljarder dollar 1990. Stort företag, idag inte riktigt lika stort. Om man kollar kursen för Kodak igår, så har de tappat, om man jämför med 1990, har de tappat 98% i aktievärde. Företaget är idag bara värt 600 miljoner dollar. Man kan ju då tycka att det här företaget, det skulle man inte investerat i 1990 och sålt igår kanske. Men grejen är att Kodak sitter på en ganska så stor guldgruva, för de har samlat på sig ett och annat patent genom åren. Och idag har vi då lärt oss att patent equals cold hard cash. Det är där pengarna finns. Vilket gör det lite underligt, för Kodak är som företag idag värderat till 600 miljoner dollar sett till aktievärdet. Men värdet på patenten är värt 3 miljarder dollar. Vilket är cirka 5 gånger mer än vad företaget i sig är värt. Och de här patenten kommer då när Kodak väl känner att det här håller inte riktigt. När aktieägarna får nog, så kanske det är här de kan hitta sin väg ut för att inte göra förlusten så stor. Kodak äger till exempel patent på förhandsgranskning av bilder i kameror. Ganska generellt patent, men det involverar de flesta som sysslar med mobiler och digitalkameror idag. De har ju haft rättegångar som är pågående nu mot till exempel Research in Motion och Apple. Kommer att avgöras under denna månad här. Och egentligen alla Wall Street-analytiker som har tillfrågats om just Kodaks öde har sagt att de bör sälja nu och det är patenten som ska avgöra. Det är lite fascinerande, du? Det är extremt fascinerande, och det var lite det jag läste på lite om Googles köp av Motorola Mobility och varför de gjorde det. Och tydligen så köpte de en patentportfölj på närmare 22 000 patent i slutändan. Och det var någon smart människa som räknade ut att det var ungefär 400 000 dollar per patent de betalade. Och det var inte sådär farligt dyrt faktiskt. Vilket är lite oroväckande. Så att hela patentgrejen är i grund och botten ruttet och söndrigt. Vi har pratat om det också ganska mycket under de senaste veckorna, som du själv sa. Och vi rustar tyvärr upp inför ett patentkrig. Så sent som idag så meddelar Microsoft att de har lämnat in en stämningsansökan eller motsvarande på att Motorola inte ska få importera vissa smartphone-modeller in i USA längre.
just för att de enligt Microsoft bryter mot ett mjukvarupatent som de äger, eller ett hårdvarupatent vet jag inte. Så att det här gynnar ju ingen, Jesper. Nej, alltså man får lite känslan av att i framtiden så sitter alla företag med varsin pusselbit och ingen vill lägga pussel, och då blir det liksom ingenting, inget av det. Sitter alla där bara i någon sorts status quo. Och, ja, vi får hoppas att de reder ut det. Licenser, kors och tvärs verkar vara den lösningen för stunden i alla fall. Tyvärr, i vissa avseenden. Ja, och, så vi har sagt det 3-4 gånger innan, vi säger det igen. Och det är att Microsoft tjänar mer på licenspengar från Android än på sin egna Windows Mobile. Microsoft Windows Mobile. Ja. Fortfarande fascinerande. Fortfarande fascinerande. Nästa ämne vi ska prata om, det är, vi har mycket ämnen kvar, Jesper. Det är att Mozilla släpper Firefox 6 äntligen då. Jag ska bråsa igenom det här förhållandevis snabbt. Men som ni alla vet, så det var bara 2 månader sedan som Firefox 5 släpptes. Under veckans gång så släpptes även Firefox 6. Huvudsakliga 3 grejerna man kunde hitta, det är prestandan. Dock säger Mozilla själva att det är först i Firefox 7 som den riktiga prestandan kommer. Det är också en förbättrad ämnesrad. Awesome Baron. Det var väl egentligen Firefox som introducerade Awesome Baron, vill jag minnas. Och 3:an de trycker på, det är säkerheten. Att 10 stycken relativt allvarliga buggar har fixats. Och att det nu går att justera säkerhetsinställningar individuellt för olika webbplatser. Som en liten kul, liten miniknorr på detta. Alla vet ju det att IE-teamet brukar ha för vana att skicka en tårta till Mozilla-gänget för varje ny stor release. För att gratulera dem, uppmana lite konkurrens och vara all around good people. Den här gången skickar de bara en liten cupcake till Mozilla. Som en liten hint om att det kanske släpps lite väl många Firefox-versioner just nu. Har du sexat upp det? Är inte det lite att kasta sten i glashus? Kanske lite, va? Kanske lite. Men har du Firefoxat upp dig till version 6, Jesper? Du, jag laddade ner den häromdagen. Sen blev den liksom liggande lite och sen så slängde jag in den i programappen och så har jag inte riktigt startat den. Jag har lite svårt för Firefox. Alltså jag trodde aldrig jag skulle gå över till Chrome när du försökte lura på med det här konstiga gränssnittet med tabbarna i överkant. Och jag tyckte, vad fasen. Firefox har funkat bra inom alla åren. Och sen så har jag gått över till Chrome och bitit mig fast där. Och så sitter jag där. Och nu måste jag tyvärr använda Firefox i tjänst. Men jag känner lite så här, idag spelar det inte så stor roll vad du har för webbläsare så länge det inte är IE. Men upplever du att Firefox 6 är i närheten av där Chrome är i snabbhet i UI, om man säger så, öppna tabbar, stänga tabbar och den biten? Det är ju faktiskt jättelätt att svara på den dagen jag faktiskt startar programmet. Det sa du faktiskt, ja. Det fick jag tillbaka direkt. Får återkomma på den punkten. Jag kör Firefox 6 på jobbdatorn, en Ubuntu-installation. Men det är egentligen bara för att jag har en Firefox-instans som kör med min jobbmail och min privata mail, 2 Gmail-varianter då, som kör en egen browser. Mest för att jag slipper det här account hell som Google har introducerat i min värld. Man har privata konton och företagskonton som är kopplade till Google Apps-domäner. Det är ett helvete helt enkelt. Så jag kör det i en egen instans. Och det jag upptäcker är att, och som jag tycker är lite omständigt och jobbigt, det är det att plugins måste uppdateras så att de stödjer nästa version innan pluginsen funkar. Så varannan månad nu egentligen så slutar mina plugins funka. Till exempel HTML5 notification som jag vill ha då i Google Mail. Så att sen farten, ja, det startar ju och så kör man. Jag använder ju bara 2 rutor egentligen. Så att vi får se vart Firefox tar vägen. De ska väl upp till version, är det 8 i år, va? 8 i år minns jag. Och jag tyckte det var helt orimligt när vi rapporterade om det tidigare i år. Men jag tror inte det är riktigt lika orimligt längre. Men för guds skull, någon måste göra någonting åt gränssnittet. Det blir ju bara värre och värre för varje ny version, tycker jag. 4:an var ju förskräckligt ful. Och har det varit en 5:a? Jag måste ha missat det. Nu hoppar de över 5:an. Ja. Gick det så fort att jag inte ens hann installera den kanske? Det går för fort. Det går helt enkelt. Chrome är fortfarande på version 13, va? Så att. Ja, jag tror de inte. Jag ska kolla vilken version jag har, för jag kör stable-releasen här. Jag är på 13.07.8.2. Och det är stable då.
Mentalt så flyttar jag kommatecknet ett steg, så känns det mer rätt. Sluta tramsa med versionsnummer. Det är, i framtiden, vem bryr sig? Det ska inte finnas versionsnummer överhuvudtaget. Det är ganska konstigt företeelse egentligen att man håller på med versionsnummer, för det är ganska teknisk detalj som egentligen inte vanliga användare bryr sig om, vilken version man har. Och som MacOpat skriver här, att de borde sluta lansera med att sluta lansera nummer och istället lansera funktioner. Och det tycker amen. Jag, amen, säger jag. MacOpat. Ja. Och sen också i viss mån, alltså, Firefox 6 kunde lika gärna hetat Firefox 4.3. Eller 4.2 blir det. Eller 3.9. Alltså, funktionsmässigt sett för gemene man så är det inget som är nytt. Förutom att det ser lite annorlunda ut. Fast de ligger ju i den här... Det är fortfarande små tekniska grejer som ingen normal människa bryr sig om. Men fast det gäller ju samma med IE också från 7, 8, 9. Det är visst kanske lite större steg där, men ingen ska behöva bry sig om versionsnumret. Alla ska alltid ha det senaste. Punkt. Ja, jag håller med dig. Och även kan också nämna att Microsoft har verifierat eller sagt att det kommer komma en App Store i Windows 8. Det är officiellt nu i alla fall. Så att det går väl åt det hållet i alla fall. Sen kan jag väl tycka att... Jag glömde av vad jag skulle tycka. Så vi går vidare, Jesper. det var något mer än fördjupning i Firefox. Så det känns som att vi har pratat om det nu. Ja. Ja, då ska vi snacka lite snabbt här om Spotify. Jag bloggade lite om det här på jesper.se. Min bloggsida. Jesper med Zeta. Mm. Så får jag lite... besökt där också. Blogga om det här om veckan och kände att det kanske behöver nämnas här ändå, för det är ganska breaking. Spotify, jag har ju haft en och annan åsikt om Spotify. Det tog lite tid för mig att ta mig från iTunes över till Spotify, men när man väl släppte hela den lagra massa stora filer på liten disk och gick över till att streama allting, så kändes det Spotify som ett naturligt sätt att hänga. Och jag är inte den som lyssnar på så mycket gammal musik. Jag gillar att upptäcka ny musik. Tyvärr så erbjuder inte Spotify så mycket verktyg för att hitta nytt. Och det har jag i ett inlägg fixat, skrivit om 5 tjänster som hjälper att hitta ny musik. Men själva breaking-nyheten är då att under hösten här så kommer faktiskt Spotify att uppdateras med en ny funktion som låter dig upptäcka ny musik på ett mycket bättre sätt. Hur är fortfarande lite oklart. Min källa har inte några detaljer på exakt hur det kommer se ut, men det har namedroppats lite. Tänker åt Pandora-hållet, iTunes Genius-hållet, att utifrån en låt så får du förslag på nya låtar. Och visst, Spotify har Artist Radio, men Artist Radio är ett skämt, måste vi säga. Och med de här över 8 miljoner låtarna som finns på Spotify så är det här en funktion som verkligen behövs. Och nu är den alltså på gång. Så någon gång under hösten så kommer det att komma en sån funktion, har jag fått reda på. Så var redo. Snart ska vi upptäcka musik ihop. Och vi pratade också om det här för några veckor sedan, att det är ju inte så jäkla komplicerat egentligen att få till stånd detta, speciellt om man har vänlister och allting. Det är ju bara att kolla vad jag lyssnar på och jämföra med vad Jeppe lyssnar på, det vi lyssnar på tillsammans, och vad man har runt omkring. Alltså det är inte rocket science. Inte ens det. För att jag känner det betyder inte att jag lyssnar på samma sak som dig. Men att jag i mina spellistor har väldigt många låtar gemensamt med någon annan som har... med samma låtar, så kanske jag kan få en så här: du, den här duden har väldigt många av dina låtar, den och den och den och den och den, men han har också de här. Hur vibbar du med dem? En sån enkel funktion hade räckt för att kunna i flera år gå igenom massa intressant ny musik. Procent bara hur väl vi matchar, och sen får man liksom prova de övriga procenten som inte stämmer. Ja, du gick steget utanför vänner, och det är ett ännu bättre förslag, för då kan man börja jämföra sig med resten av världen, och Spotify är väl ganska många miljoner användare just nu i alla fall. Så att, nej, men jag är helt med dig, Epe, och kul med lite exklusiva grejer i alla fall som du har fått via en hemlig källa. Hemlig källa, jag gillar det. Nu ska jag bara komma på vem den här källan är. Men det tar vi efter showen. För nu har jag mina två sista ämnen. Jag har ett riktigt ämne, sen har jag en liten körtis. Så det passar väl ganska lagom, va? Jag har inget mer här. Jag är flash, så att bring it on. Då tar jag ett Apple-ämne faktiskt. Hoppsan. Hoppsan, ja. Men nu tar jag mig tillbaka här och så ska vi se vart det här bär hen. Jag lutar mig också tillbaka här. Det är inte bra för micken sen.
Nej, det är nämligen som så här att det är TechCrunch som har varit duktiga och lusläst dokumentationen av iOS 5 som släpptes i förra veckan. Alltså inte, femman släpptes inte, men den senaste versionen av dokumentationen släpptes. Och det visar sig nämligen att UDID kommer att fasas ut och ersättas med ett anrop. Som kan användas för att identifiera en viss app på en telefon, men inte användarens telefon. Det är lite teknik mumbo jumbo här, men det handlar mycket om det att UDID är ett unikt ID för din telefon och den du är på din telefon. Och många appar har byggt profilering genom att använda den här tekniken. I en undersökning som genomfördes av Wall Street Journal förra året så visade det sig att närmare 101 av de mest populära apparna på iPhonen använde sig av den här typen av spårning. Den här informationen som de här lyckades få fram apparna skickades sen till tredjepartsföretag utan att du som användare kunde godkänna att de skulle få lov att skicka detta. Det är dock värt att nämna att UDID kommer bli deprecated i nästa version. Det innebär inte att Apple tar bort funktionen, men det är inte helt osannolikt då att den kommer att försvinna med tiden, med att Apple uppmanar alla deras utvecklare att inte arbeta med detta mer. Och i det här i sammanhanget med detta då, Jeppe, så visar det, och det här passar ju väldigt, väldigt bra med tanke på de jordbävningar som har pågått i USA under showens gång här, så enligt då 9to5 Mac, som är en Mac-blogg som har väl ganska god cred kan jag tycka, så kommer japanska iOS-användare att få möjlighet att sätta på ett notifieringssystem på deras mobiltelefoner, så om en jordbävning träffar eller hits Japan så kommer användarna bli meddelade via sin mobiltelefon om jordbävningen och magnituden, Richterskalan, eventuella tsunamis och så vidare. Så det här ska alltså vara någonting som är inbyggt då i iOS. Riktigt intressant faktiskt. Och smart tilltag av Apple. Jag kan tycka att det är, varför inte liksom? Om man kan hjälpa ett helt folk, om man tänker på den fruktansvärda jordbävningen som var i våras i Japan. Så all means necessary för att hjälpa de här människorna. Så jag tycker det är en snygg liten grej av Apple. Har vi frågor på det? Jag vill, eller först när jag läste om det här med jordbävnings notifications, det här ska då komma från någon central jordbävningschaufräs som mäter sånt där. Ja. Jag tänker ju ett steg närmare, eller längre. Eller tyckte reklam jag i alla fall. I de meddelarna. Tänk att det finns alltid folk som, när de åker till jobbet så lägger de ner telefonen på marken. När det börjar skaka, om tillräckligt många telefoner, accelerometern skakar ungefär likadant på väldigt många enheter i ungefär samma radie, så ska telefonen automatiskt på något sätt skicka en varning till ställen runt omkring att den känner av när det börjar vibrera i flera enheter och på något sätt Du tänker så? Ja, det är lite roligt faktiskt. Sedan, då vibrerar ju telefonen under jordbävningen, men det kanske hjälper någon annanstans, jag vet inte. Eller om finns flera, en accelerometer där som tar input. Något måste det gå att göra med det i alla fall. Jag har en massa roliga skämt om vibrationer i sänghalm och sånt där här, men vi hoppar över dem, va? Det är nästan redan klart. Så då. där kunde du få bjuda på rimshotten, Jesper. Åh nej, jag har stängt ner programmet för jag trodde det var den som förde oväsen. Så har vi sagt det i showen också, det var en taskigt uppdaterad Lion här som slår på ljuden i min mailapp som numera är dödad. Så nu kan jag faktiskt slå på våran ljudmaskin igen, Tommy. Härligt att höra. Och ja, UDID-grejen där. Är det någonting du filosoferar över, något speciellt, att man tar bort den här typen av spårning som det populärt kallas? De försöker väl bara stävja eventuellt gnäll på något sätt. Jag vet inte. Nu hörs dina systemljud igen, Jesper. Så, ja, less då var killing. Det soundbarn. Ah, vad fan. Skitsamma, sista ämnet för veckan innan Jeppe helt fastnade i sina tekniska åtaganden där. Och det är en ganska fin nyhet, och det är att en dansk anonym grupp bestående av 10 webbdesigners har gjort en hemsida med tyvärr ganska löjligt namn, men det är light4utoja.net. light4utoja.net, som är en gåva till det norska folket, skriver man på bt.no. Det är nämligen som så att om du tweetar
och du har en geolocation tweet och du nämner ordet Utöja i tweetet, så lyses det en liten lampa upp i en Google Maps overlay över världen, så man kan se hur många det är som faktiskt har tänkt på Utöja och den fruktansvärda massakern som pågick där, eller tog plats där för ett par veckor sedan. Light 4, eller siffran 4, Utöja. .net. Jag tyckte det var ett sött sätt att sluta, att vi internetmänniskor går samman och faktiskt gör någonting och tänker på dem som förlorade livet. Jag tittar på den här kartan och ser att det är en förvånansvärt fyrkantig ruta med ljus runt Grönland, likt, de är så här härligt nästan så här rakt som landsgränser i Afrika är. Det är någonting har hänt runt Grönland i alla fall i tweetväg. Ja, det ser faktiskt lite konstigt ut, men jag kan hålla med om det, att det är väldigt många ute i havet i en perfekt fyrkant som varit ute och tweetat. Mycket skumt, men it's a good cause. Ja, det är en extremt good cause. Jag tycker det är på något sätt lite kul att man faktiskt visar att folk ändå tänker och känner samhörighet med offren där utan det. Så i alla fall, Hawaii är också med och har representat, meddelar Antaro i chatten. Och det var skönt. Ja, vad bra. Ska vi kalla det show, eller? Det känns väl som vi har gjort det vi ska göra. Glöm än en gång inte att rösta på helst oss i Svenska poddradiopriset. Man tar sig till vote.slashat.se sen, så släpper man loss i alla fem fantastiska kategorier som vi är nominerade i. Om jag ska försöka från huvudet så här. Sveriges teknik och vetenskap. Bästa originalkanal, bästa svenska kanal, bästa amatörkanal och bästa kultur och nöje. Stämmer bra faktiskt. Ja, där har vi fem kategorier vi är nominerade i och det är där vi borde briljera. Det känns exakt så i alla fall. Det känns så. Och som även fall det låter lite fjäskande, så vi begär inte mycket av er och vi gör den här showen helt pro bono och gratis för er att lyssna på. Så det betyder så mycket för oss om ni faktiskt kan vara med och rösta på oss under den här gången. Det kostar er e-mailadress och vi har varit med i den här tävlingen i 3 år och jag har aldrig fått något spam från Daytona som sköter den här tävlingen. Så ni behöver inte vara oroliga för det, utan gör det här. Det tar er en minut av eran tid och tänk på att vi har spenderat 127 shower för er. Och det är nästan, det är uppåt en 200 timmar nu, Jeppe, va? Ja, det är minst. 200 timmar. Så det kan vara värt er minut för att rösta på oss. Vote.slashat.se. Vi har även gått ut officiellt med att vi kommer att vara på GameX här i höst mellan 3 och 6 november. Vi kommer även att lotta ut biljetter. Hur många vet jag inte än, men det kommer att lottas ut biljetter från våran sida. Men det tar vi närmare när vi börjar närma oss att det faktiskt är på gång. Det är aldrig kul att vinna en biljett till någonting som är 3 månader bort. Då tappar man liksom sug. Så vi tar det efterhand. Det tror jag är all personal jag får, Jeppe. Och vi har lyckats göra show 127 in the can. Ja, pretty much. Vi har bara glömt slashat.se/social där man hittar forum, bloggar, Twitter, Facebook och såklart alla avsnitt av senare årsmodell på slashat.tv till exempel. Och ja, pretty much. Det var pretty det much. Jag kan också nämna det att jordbävningen i USA där, men att vi börjar med den, ni som undrar hur gick egentligen om inte har läst nyheterna, så gick det gick överlag bra. Det var inte så katastrofalt som det verkade i början. Det gick över förväntan, tror jag du skulle säga. Låter konstigt. Jordbävningen var skitnöjd med sig själv. Nej, men till exempel de kärnkraftverk som var i närheten har stängdes ner korrekt och den biten och den biten. Så att, och det är ingen tsunami på väg enligt USGS, som är en motsvarighet då till någon nämnd som säger att men det är chill, säger de bara. Värt att säga att det var för att göra en tech-vinkling på det i slutet där, så var det någon person som läste ett tweet om att det var en jordbävning på östkusten innan han kände jordbävningen på västkusten, och det är ungefär 15 sekunder skillnad. Så att det är inte ofta det händer. Där ser man. Där tror jag, Jesper. Där. Rösta, rösta, rösta. Har du röstat förresten? Jajamän. All voted out. All voted out. iPhone 5 på G, men det tar vi nästa vecka. För nu är det dags att säga tack för idag, slut för idag. Jeppe tar hand om sig, chatten tar hand om sig, ni på YouTube som kollar på oss, ni får också ta hand om er. För nu är det dags för mig att gå ner och trösta mitt ledsna barn som är på nedervåningen. Tack för idag. Slut för idag. Hej!